Pontus, det är dags för bortamatch i handbollsligan då ni åker till Alstermo. Vad är det för ett Alstermo som vi har fått se den här säsongen? Ett Alstermo som har blandat och gett lite. Men de har en väldigt hög högsta nivå och de är svåra att möta på sin hemmaplan. Och det gäller att vi steppar upp. Ni är nyss hemkomna ifrån Tyskland och spelat European League och nu ställer ni om till handbollsligan. Hur mycket har ni gått igenom AMO nu under de här dagarna? Vi har hunnit förbereda oss som inför vilken match som helst. Så att, det var en skön resa hem från Tyskland, allt gick som det skulle. Så att vi har haft två bra träningar och nu inför matchen. Vad är det som vi kommer få lägga mest vikt vid i den här matchen för att komma hem med två poäng? Det är ett väldigt skyttstarkt lag, är det framförallt. De är stora och de är tunga och sen har de även Anders i mitten där som styr upp spelet lite mer. Men det är även duktiga kanter, så att det är ett rätt komplett lag. Vad tror du blir nycklarna i den här matchen för oss själva? Det blir framförallt att förbättra vår egen prestation jämfört med tidigare matcher där vi inte riktigt har följt det vi har avtalat och vi individuellt sett har gjort det för dåligt. Hur känns det själv då för egen del den här säsongen, Pontus? Fått spela mycket framåt och mycket bakåt. Hur känns det för egen del? Nej, med samma känsla som för hela laget egentligen. Att vi har inte riktigt kommit upp i den nivån som vi önskar. Vi är väl uppe och touchar på en kanonnivå nu borta mot Gummersbach. Men i ligan har vi många som har mer att hämta och även jag. Vi säger stort lycka till i bortamatchen mot AMO, Pontus. Tack så mycket.